Välkomna tillbaka till Konsthistoria med Historielabbet med mig Sofia. Och mig Karin. Vi tar ju oss igenom konsthistorien genom att följa fyrkanten. Och nu är vi inne på mitten och slutet av 1900-talet där fyrkanten har blivit så stor att den täcker hela duken och så småningom tar sig ut i rummet. Så det är där vi börjar idag. Och nu är vi ju framme vid det här Yves Klein. Verket som vi tittade på i den allra första filmen, det är IKB 191 från 1962 och det är en ultramarin målning över hela duken. Och det här verket är ett minimalistiskt verk, för ur den abstrakta expressionismen växer minimalismen fram. Konstnärerna har reducerat bort nästan allt. Nu är bara färgen på duken kvar. Och de reducerar också bort det personliga. Man kan inte längre utläsa konstnärens hand i verket. Hur konstnären har dragit eller droppat eller målat fram verket. Utan det är mycket monokroma verk som här. Och vi kan inte längre utläsa någon individuell stil. Och många minimalistiska konstnärer är amerikaner. Men inte Yves Klein. Han är en fransk konstnär som både målade, var skulptör och performanceartist. Men han är allra mest känd för sin egen Yves Klein-blå. Den här intensiva ultramarina färgen. Målningen är monokrom och vi ska inte se genom den utan konkret på ytan. Modernismen har ju börjat med Cézanne, som vi hade i den allra första filmen. Och här har man också odlat en idé om konstnären som avantgarde, som hela tiden leder måleriet framåt. Och här har vi någonstans kommit till en slutpunkt. Måleriet täcker hela duken. Och fyrkanten är duken. Och nu ska vi ut i rummet. Nu är vi ute i rummet och den här monokroma målningen som täcker hela duken har satts ut i utställningsrummet. Och det ser vi som exempel här i Antwerps verk Morning Child från 1973. Och spännande med Antwerp är att hon faktiskt målar sina pelare upp till 40 gånger med akrylfärg. Och varför gör hon det då? Jo, av samma anledning som Yves Klein, att man absolut inte ska se konstnärens egna handlag eller penselföring. Så genom att måla de här skulpturerna 40 gånger så kommer till sist penselstråken försvinna och du får en helt matt och plan yta. Det typiska för sådana här minimalistiska skulpturer är att de är som moduler eller sammansatta konstruktioner. Och meningen är att de ska omdefiniera rummet vi rör oss i. Så det kanske gör att vi får en annan uppfattning om rumslighet, om proportioner och om former i rummet. Man kan säga att Antwerp leker med 2D och 3D. För tittar vi bara rakt fram på den här skulpturen så ser det ju ut nästan som en Yves Klein-målning. Alltså ett enda färgfält. Men hon har ställt ut det här i rummet, vilket gör att vi kan gå runt den. Men det är fortfarande monokroma och endimensionella plan. Så här är den här leken med det tvådimensionella måleriet ut i det tredimensionella rummet. Och vi som betraktare måste röra oss runt för att få en uppfattning om dess proportioner och dess färg. Så här har vi en fyrkant som har direkt flyttats ut och ställts i rummet. Ni ser nu hur fyrkanten evolverar sig framåt. Och nu ska vi in på installationskonsten. Nästa konstnär är en annan amerikansk minimalistisk konstnär bosatt i New York, nämligen Dan Flavin. Och han, som konstnär, så börjar han göra konst av något som går att köpa i välsorterade elektronikbutiker, nämligen neonrör. Så att han gör konst av en massproducerad vara som kommer i standardmått i olika färger. Och de här måtten blir också viktiga när han bygger sina installationer. För han jobbar också i rummet. Han kan sätta upp de här neonrören på väggen
lägga dem på golvet eller i ett hörn, men alltid beräknat efter neonrörens proportioner, så han går ganska matematiskt tillväga. I och med det så har fyrkanten blivit hela rummet, för neonljusen speglar, gör skuggor och arbetar ute i hela rummet, så det blir en rumsupplevelse. Och det här verket består av en 7 meter hög metallstång i ett hörn som har 45 graders vinkel. Och på den här stången så sitter 3 grupper med horisontella neonrör. Bakom varje grupp så finns ett annat rör med en annan färg som kontrasterar gruppen. Och det är också det här röret bakom som skapar de här olika nyanserna som vi kan se på väggarna. Men Dan Flavins neonrörskonst är ju ett sätt att leka med och omforma rummet, som i hans fall var den så kallade vita kuben, alltså det vitmålade gallerirummet. Och nu måste betraktaren röra sig runt verket, testa, kanske se det annorlunda ut ur olika vinklar. Det blir en sinnesupplevelse, och på så sätt genom installationskonsten, genom Dan Flavins neonrörskonst, så omprövas rummet och också betraktarens upplevelse av rummet. Så vi kan helt enkelt säga att rummet nu är fyrkanten. Mm. Vi har kommit precis så långt vi nästan kan, ja, i fyrkantens historia. I rummet i det här fallet. Detta betyder att vi har gått igenom fyrkantens resa från Cézanne på 1890-talet fram till Flavins verk på 1990-talet. Så det är 100 år av fyrkantens resa från det lilla lilla till det stora stora rummet. Och kanske gör det här det lite lättare att förstå varför samtidskonsten ofta är rumsliga upplevelser eller någonting man behöver röra sig i eller runt. Det är alltså en historisk resa av hur konsten har utvecklats. Men det finns en viktig konstform som skrevs in i konsthistorien ganska sent, som ändå är viktig, och det är det som är vår breddande av konsthistorien i detta avsnitt. Och det är ju verkligen en konstform som är ute i rummet och arbetar med betraktarens upplevelse, och det är performancekonsten. Den performancekonstnären vi har med oss är Teresa Hak Chung Cha. Här ser vi ett performanceverk där besökaren verkligen måste förhålla sig till hennes kropp och hennes placering i rummet. Det här verket heter Blind röst och är från 1975, och i det här performanceverket så ingår det både dans, rörelse men också text. Hon länkar mellan språket och det kulturella förtrycket som hon levde i Korea, där det koreanska språket faktiskt inte var tillåtet under den japanska regimen. Hon leker också med kroppen och i aspekten av att inte kunna se och inte kunna tala, till exempel. Hon är ofta intresserad av litteratur och leker med sambandet mellan film, text och performance i sina verk. Och performancekonsten kom att bli under 60- och 70-talet en viktig konstform för kvinnliga konstnärer, där de kunde bryta sig loss från de gamla traditionerna som måleri och skulptur och skapa någonting helt eget. Och med det så vill vi tacka för den här serien. Såklart kommer det lite diskussionsfrågor nu i slutet, där det finns möjlighet för er att sitta i grupp eller ensamma och fundera vidare på konsthistorien och dess kanon. Tack för att vi har fått hålla de här föreläsningarna för er, och på återhörande. Tack snälla.